Ta ner, sträcker ut ena benet och dra tag i knät. Rotera ner. Känner ryggen. Rotation genom ryggen. Handflatar upp mot taket. Så ni öppnar bröstet. Känn rörelsen genom ryggen. Försök få ner skulderbladet i golvet. Och så byter vi. Så motsatt hand till motsatt knä. Tar vi knäna. Drar ihop in på hakan. Drar ihop som en gång. Titta in på bröstet. Lite rörelse. Bara lite. Vi ska gå upp en. Drar vi in för ryggen. Titta in på bröstet. Juhu! Drar vi upp. Juhu! Det är bra. Kommer upp. Vänder mattan. Sänka på ut knäna. Knäna långt ut. Ihop med fötterna. Antingen rumma mot hälarna eller fram mot händerna. Det ska kännas på insidan. Ljumskar. Det här är många som spelar sig. Nu ska vi ha vår namnfester den här låten. Och vi kommer upp. Men det är så fint tycker jag. Precis som det är. Man är fin som man är. Det är massa krav. Man ska vara på ett speciellt sätt. Man undrar hur de här små kommer vara då. När utseendet fixerar i världen som vi nu. Hoppas att det vänder. Har ni gått? Bra. Va? Hur då? Det är den här känslan som ni nu ska försöka ta med er när ni sitter där hemma och känner att jag orkar inte gå och träna. Det är den här känslan som ni får ha nu. Vad skönt. Eller när ni har någon gång när det passar att ni känner att när endorfinet pumpar lite. Försöka komma ihåg den känslan när det är lite tungt när man orkar gå och träning. Ska vi byta ben? Ja, det blir det. Kommer upp. Känner framsidan på låret. Trycker fram höften, minskar på svanken. Tar ihop skulderbladen, sträck på oss. Känner framsidan. Syftet med passet är att det ska vara en bra konditionsträning. Det är det. Och att det ska vara mycket rörelseglädje med olika musikstilar. Så det är det som är syftet. Hoppas att vi har lyckats med det. Känns det bra? När ni tränar, tänk inte så mycket på hur det ser ut. Utan bara försök att hitta en känsla som passar er. Det hade varit skönt att köra ut och spela. Bara få vara i rörelsen. Koppla händerna bakom.
Tryck fram höfterna, skjuter bak. Försök minska på svanken så inte så länge samtidigt. Tryck fram höfterna, böj lite lätt på knäna. För ihop skulderdrag. Och lyft upp armarna. Sätt ena foten bakåt. Luta oss sida på tak. Trycker bort höften bortåt. Försök att ta tag i handleden. Så lättare att dra med handleden och så drar ni. Försök att ta i den översta handleden.